Men då kan vi väl hoppa in på nästa ämne. Det här blir ett återkommande tema får man säga, men det är ju intressant ändå. Det här som kom nu i morse tror jag det var, undersökningen som visar att 6 av 10 MP-väljare är för ett närmare samarbete med Alliansen. Och det är någon oberoende opinionsundersökare som har undersökt det här tillsammans med Novus och går ut med en debattartikel idag. I den här undersökningen då, som är baserad på 1000 svar, så jag vet inte riktigt hur representativ den är egentligen. Nej. Så kommer det fram att 6 av 10 MP-väljare då är för ett närmare samarbete med Alliansen. Mm. Och det man kan säga med det här är ju att senast vi fick reda på vad MP-väljarna tyckte var i valet, när 72% sa att de beskrev sig själva som vänster. Och den här oberoende väljaranalytiken i DN idag säger att styrkeförhållandena i det svenska politiska landskapet har förändrats tydligt under det senaste året. Så nu skulle alltså under det senaste året så skulle 6 av 10 nu helt plötsligt vara för ett närmare samarbete. Anders, ska vi samarbeta mer med Alliansen? Alltså först, de här mätningarna är ju intressanta i sig. Om man börjar med den som gjordes i valundersökningen, där finns det ju inget alternativ för att säga att man är en grön väljare, utan det finns ju höger och vänster. Och med tanke på vilken hård blockpolitik vi hade i valrörelsen, så tycker inte jag att det är särskilt märkligt att en stor majoritet av de gröna väljarna säger att de står närmare det block som uppfattades som vänsterblocket. Så det tycker jag inte är så märkligt. Jag tycker heller inte att det är så märkligt att en majoritet av våra väljare i det läget som är nu vill att Miljöpartiet ska få igenom mer av sin politik. Och att när vi har en borgerlig regering så är ju sättet att få igenom politik att samarbeta med regeringen på vissa områden. Så jag tycker egentligen inte att någon av de här mätningarna är speciellt förvånande. Det tyder snarare på att gröna väljare vill se mer grön politik. Och att vem man samarbetar med för att få igenom gröna politiken är inte lika viktigt som att det sker gröna reformer. Mm. Men kan det inte vara så, och det här pratade vi om förra gången också, kan det inte vara så att det är svårt, alltså om man då ändå identifierar sig som vänster mer än höger, tror du inte att det kan vara viktigt för väljarna då att liksom stå upp för ideal som vänstersidan står för? Och tror du inte att det kan uppfattas så att man ger legitimitet till regeringen i frågor där vi inte stödjer dem, när vi går in i olika samarbeten med dem? Alltså inte ett officiellt samarbete, men samarbete i vissa frågor. Som när vi samarbetar i till exempel migrationsfrågan, att vi ger legitimitet till de delarna av den politiken som vi inte stöder ändå. Som utförsäkringarna och ja, allt annat dåligt ändå som alliansregeringen har gjort. Alltså jag kan känna de senaste veckorna när det har varit mycket diskussion om det här, så upplever jag att det finns nästan ingen annanstans samhället som det pratas så mycket om höger och vänster som inom Miljöpartiet. Och det är jag lite förvånad över. Vi har ju en 30-årig tradition av att se bortom höger-vänsterskalan och lyfta fram sakpolitiken, lyfta fram de gröna perspektiven på frågor. Och jag börjar känna att vi lite grann fastnat den här hösten i att spekulera väldigt mycket i vad våra väljare, om våra väljare är vänster eller höger, och om de kan tänka sig att vi samarbetar med partier som står mer till vänster eller mer till höger. Jag tror att våra väljare vill få igenom grön politik. Och om man kan få igenom, speciellt på sådana områden som migrationsområdet, som är så viktiga för så många gröna väljare, om vi kan få igenom förbättringar där, som anhörig anhörigvandring för somalier och för skolgång för papperslösa barn, så tror jag att våra väljare tycker att det är så mycket viktigare än huruvida vi då ger legitimitet till regeringen i ett område. Men självklart, vi är i första hand ett oppositionsparti i riksdagen och ska absolut fortsätta att i första hand kritisera regeringen för de många områden där utvecklingen går åt fel håll. Men när det finns områden där vi kan stå upp och säkra att utvecklingen går åt rätt håll, så tycker jag att vi ska ta den chansen, och särskilt migrationsområdet. Men innebär det också då att vi måste gå med på RUT och på sänkt krogmoms till exempel? Alltså sänkt krogmoms var ju det första partiet i Sverige som föreslog i valrörelsen. Sen har Alliansen hakat på det förslaget. Så att det finns ju också en viss konstig historiebeskrivning som pågår, som pratar om att Miljöpartiet nu svänger en massa frågor för att anpassa sig till Alliansen. Men det här är ju oftast frågor som vi har tyckt hela tiden. Med RUT? RUT är ju, alltså både RUT och sänkt krogmoms är ju olika förslag från ett grönt perspektiv, för att snabba upp utvecklingen mot ett tjänstsamhälle. På olika sätt göra det billigare,
att nyttja tjänster och med andra styrmedel göra det dyrare med miljöfarlig prylkonsumtion. Så det är ju ganska klassiska gröna styrmedel. Sen gillar inte vi själva utformningen av rutsystemet egentligen. Det är en ganska konstig utformning. Där har riksdagsgruppen landat i att istället för att först lyckas få bort rut och sen införa någonting annat så köper vi det så länge. Men det är ju inte den utformning vi skulle vilja se. Vi vill ju hellre se bredare och mer lättförklarliga styrmedel för att göra tjänster. Konsumtionen billigare. Men jag tänker så här, om man bara, apropå det du sa förut nu, om man tänker bort att det är ett höger-vänsterläge, om man bara tänker att det finns liksom regeringen och oppositionen, behöver inte spela någon roll vilket som är höger eller vänster. Är det inte så ändå att man, alltså regeringen tar ju alltid stora poänger på att man vill ha ett samarbete med Miljöpartiet, och varje gång man får igenom samarbeten tillsammans så går man ut och säger ja, nu tar vi ansvar för Sverige och sådär. Är inte det att ge legitimitet till regeringen då? De blir ju stärkta av det. De går ut och är glada över det och tar stora poänger på det. Jag tycker att det är ett bättre läge att Miljöpartiet är ett parti som fler vill samarbeta med än att vara i den positionen vi har haft tidigare. Att det är ett parti som ingen vill förknippas med överhuvudtaget. Men självklart är det jätteviktigt att speciellt när vi gör uppgörelser på vissa områden, som inte är jättemånga områden än så länge, att vi samtidigt är en stark oppositionsroll på andra områden där utvecklingen går åt fel håll. Jag tycker att man ska ge legitimitet. Om vi hittar en uppgörelse som känns bra, som känns som att man kan försvara helgrönt, så har inte jag problem att man ger legitimitet till regeringen i de frågorna, att det faktiskt händer saker där under den här mandatperioden som man inte har lyckats med tidigare. Rika, du har suttit och nickat. Ja, nickat. Håller du med här? Mycket av det som Anders säger. Ja, men jag skulle snarare säga att det handlar om att vi tar ansvar för vår politik och att vi är ärliga och står upp för våra väljare som tydligt sa i valet att de ville se mer grön politik i Sverige, och här har vi identifierat några samarbetsområden med regeringen. Det betyder inte, understrukit tre gånger, att vi stödjer regeringens politik på andra områden, utan vi har fortfarande mandat att kritisera dem för till exempel sjukförsäkringssystemet. Men det handlar om att vi har hittat ett antal samarbetsområden. Vi sitter i riksdagen för att förändra Sverige. Vi ser att det finns en hel massa problem i samhället idag och det vill vi ändra på. Och då ser inte jag några jättestora problem i att vi samarbetar med regeringen i just de identifierade områdena.